Today's today, va? Today's today. Ska vi svara på lite frågor? Amen. Amen. Vi ska även liksom berätta lite. Tack för att du hämtade lite mer kaffe. Varsågod, det smakar skit. Ska jag tala om för det? Men, ja, det gjorde det. Ja. Men det blir bra. Är du som en brick? Ja, jag var på toa precis på tal om skit, va? Vadå? Vadå? Har du, smaken var väl inte dålig? Ja, jo. Nej. Va? Det är kallt. Ja, men det är ju en annan sak. Det är inte smaken. Smaken var bra. Nej, fast det smakar ju mycket värre när det är kallt. Ja, så är det. Men det har ju inte med mina bryggningsskills att göra, va? Nej. Ja, hörni, välkomna hit till en ny YouTube-video. Och idag så ska vi svara på lite frågor. Vi sitter idag på kontoret. Det är inte ofta vi filmar när vi sitter här. Nej. Det är jättemycket. Jag blev jätteduktig på att dricka vatten. Ja. Det är riktigt flitig med den. Nu står det klockan att ta i, va? Så står det keep chugging. Och jag vet inte vad shagging, om det är det de menar då. Ja, men alltså, jag tänker att det måste ju vara det, va? Så att, nu stänger vi av kameran och så keep shagging on. Liksom. Men du sa ju att du också ville ha en sån här. Ja, men den är, alltså, ja. Den först känns så jäkla god att dricka ur. Ja, men sen kan du också hänga den runt halsen. Så kan du bara gå så här. Ja, exakt. Snygg ballock på halsbandet. Nej, men den är... Man dricker gärna vatten när man ser det. Ja, och det smakar faktiskt mycket godare, som sagt. Okej. Ska vi svara då, eller? Jo, det vill bara riva av att så. Första frågan. Varför svarar inte influencers på vad man ungefär kan ta betalt för olika samarbeten? Många vill veta. Och det är också så här, jag tycker det där är så sjukt individuellt. Mm. För det första. Jag tycker ju, det som du brukar säga, vad fan är det? Att man, moral, det här med företag. Ja, nej men alltså, ja. Så här, som är så smart. Yeah. Nej, men det är ju, alltså, det där är ju någonting som man, det är ju sjukt omoraliskt och sjukt oetiskt i företagsvärlden egentligen att prata om, alltså om man har saker avtalade med varandra så går man ju aldrig ut med information om det, utan det ska ju stanna mellan två parter. Mm. Så att det är ju ingenting man, alltså man pratar inte om det, man ska inte göra det liksom. Mm. Det är bara oetiskt. Jag tycker också det känns som att det är jag och företaget som du säger som har kommit överens om en grej. Mm. Och det jag ska visa utåt är ju faktiskt mitt content och inte bara dela med mig av avtalet liksom. Nej, precis. Så, lite. Visst, sen kan man väl prata liksom övergripande, alltså i någon form av spann. Men alltså där också... Mm. Det går inte att säga att en influencer som har så här mycket följare kan ta så här och så här mycket. Nej. För att alla är så olika. Mm. Och jag kan tycka verkligen att alltså, det finns de influencers som tjänar så jävla mycket pengar. Mm. Och så finns det de som eller har lika mycket följare och tjänar mycket mindre pengar. Det här beror så mycket på vad du gör och hur länge du har jobbat. Jag tycker det är så många som tror att man bara kan hoppa in också i den här världen och tro bara, men nu ska jag bara börja tjäna pengar. Fan, det är skitsvårt. Det är jättesvår bransch. Nu finns miljontals med influencers där ute liksom. Varför ska man just välja dig? Det är det man ska komma fram till tycker jag. Varför ska företagen just välja den personen? Ja. Och så ska man liksom värdesätta sitt arbete liksom. Och det kan man ju kolla upp lite på internet och sådär. Men jämför dig aldrig med någon annan. För det är du som är ditt företag. Och det är du som ska göra din grej liksom. Ja, verkligen. Det är ju som du säger med. Jag menar, sätta värde på... Alltså det finns ett eget värde i ens egna liksom, konto och vad man gör för någonting. Alltså, hur engagerad du är. Ja. Man kan inte ha ett Instagram-konto, tycker jag, som är helt dött. Och så ska du tjäna pengar på det. Det är liksom precis som att du har affären... Om du skulle haft en affär på stan och du har aldrig öppet, men du har ett schysst skyltfönster. Mm. Det är väl inga pengar som vill in och ut där, för det är inga människor där som köper någonting. Nej, det är stängt liksom. Du måste ju... Då måste man ju hela tiden bero på alltså, sitt engagemang. Mm. Det kan jag säga, det kollar företag jättemycket på. Hur mycket engagemang man har. Det värdesätter man ju jättemycket.
Ja, och jag menar, alltså sen tänker jag med, det är väl egentligen bara att liksom börja någonstans och testa någonstans och sen, jag vet någon gång att man, jag har ju själv också känt så tidigare att så här, om jag känner att det kommer in ett uppdrag som jag inte är jättepeppad på, då kan jag någonstans också typ tänka att okej, men jag testar och lägga mig så pass högt att jag nästan skäms lite själv. För då skulle det ändå kunna vara motiverat för mig att ta mig an det där uppdraget som jag egentligen kanske inte vill göra. Och då tänker jag tidigare när jag jobbade i musikbranschen och sådär. Och jag menar, man kan ju alltid testa och tänja sina gränser. Och det finns ju alltid utrymme till förhandling, det finns alltid utrymme till samtal. Det är inte så här take it or leave it liksom. Utan det, ja, det är väldigt mycket förhandlande. Det är alltså mycket tid som går åt det liksom. Ja, och sen också det här som min pappa alltid återgår till det igen. Man måste putsa skor innan man putsar sitt silver. Alla börjar någonstans. Och det, man tror, vi har hört det här så jävla mycket. Liksom inom den här branschen. Därpå jag har ju testat att göra ditt jobb lite grann. Jag gör det aldrig igen. Nej. Nej. Alltså fy fan, jag blir bara förbannad liksom. Ja. Ja, men liksom det är så många som tror att man kan glida på ett jävla räkskal. Ja, det är så mycket. Ja, men man kommer in i den här världen så bara nej, jag tänker inte ta den där summan för att jag tänker inte göra så här mycket för det. Man bara, vet du hur mycket pengar det är? Vet du hur mycket fucking pengar det är? Pengar som du aldrig har haft ens. Som du nu tackar nej till för det varit lite för jobbigt. Jag jobbar ibland. Har jag valt företag som kanske erbjudit mig en mindre summa. För att jag verkligen, verkligen, verkligen tycker att det är så jävla kul. Så jag tar den här lilla pengen. Så har jag gjort någon gång. Sen har du sagt stopp ibland för att sväva iväg. Men fan vad tacksamma. Ja. Fatta och få, ursäkta mig, men skulle jag börja med TikTok till exempel och aldrig liksom riktigt ha haft något jobb, så skulle jag få in en summa. Vi säger att jag skulle få 20 000 för en TikTok. Någon skulle ge mig 20 000 för en TikTok. Jag hade gjort allt för den. Jag hade tagit det direkt. Ja, men också, om det är ett företag som jag vill jobba med såklart. Men det där är också något vi snackar mycket om, att oavsett vad det är för arvode det landar i och vad förhandlingen nu landar i, så är det, alltså allting är precis lika mycket värt ändå. Ja. Man måste fortfarande göra sitt yttersta, man måste fortfarande liksom ligga i framkant och du skulle ju aldrig någonsin tumma på vad du själv levererar oavsett om någon skulle betala mig 2000 kronor för en TikTok, så skulle jag göra lika bra TikTok liksom. Jag skulle, nu ska jag inte gå med på det, men du fattar vad jag menar. Nej, men jag älskar att jobba och jag älskar mitt jobb. Ja. Och jag tycker att det är lite väl, man tror att det är så jävla, man tror att man är något. Man bara kommer in i den här jävla världen och tror att man är något. Fan, kom igen, börja arbeta för helvete. Jobba, slit, så får du din kosing till slut. Det är liksom, jag kan tycka det är väldigt mycket pengar så. Ja. Ja. Och det är ju lite, fan jag tänker med på typ så här, det är lite samma känsla som i musikbranschen. Folk bara hoppas på att få det där skivkontraktet och sen tror de att nu kan man sätta sig i soffan och så kommer allt lösa sig. Då ska de göra allt. Det är för fan då jobbet börjar på riktigt. Exakt liksom. Har du helt plötsligt en massa grejer du måste börja leverera på. Du måste liksom... Då är det dags att växla upp gånger 50 liksom. Ja men verkligen. Och det är också så här. Om du nu, är det här ett jävligt hett tips. Om du vill jobba inom den här branschen så måste ju du också ha ett CV inom den här branschen. Du kan inte komma med ett klint papper och bara säga till ett företag. Fy fan, mig ska du välja. Ja, vem säger det? Ja, då kanske du ska ha några företag. Du kanske ska ha några videos och visa. Men det här har jag gjort. Och då kanske du fick jobba för 3 kronor de första jobben. Men det kanske också ger då mer pengar i framtiden. Men det skulle jag vara mitt största tips om man vill bli en influencer. Så sluta tro att det är någon jävla räkmacka. Du tjänar pengar när du är värd pengarna. Ja. Exakt så. Så fan, där rör jag till hela ända ner i murres. Det är bra. Ja, den där hoppar vi över. Eller det står varför jag inte är manager till... en person längre. Jag har inte varit någon manager. Jag har hjälpt dig i ditt management. Ja. Ja. Och det vill jag inte göra längre för jag blir bara irriterad. Nej. Han har tålamod. Vad tycker ni är det allra sexigaste med varandra?
Det allra sexigaste. Alltså det är ju så mycket så att jag... Okej, okay, jag får säga först. Ja, ah, okej. Okay. Det sexigaste med Marcus, det är att du har... Ja, jag brukar, vi brukar säga alla tårtbitarna. Men om jag ska säga det allra sexigaste, det är att du får mig att asgarva. Mm. Att jag skrattar och är så jävla lycklig. Till och med fittan skrattar, liksom. Ja. Hela jag skrattar, hela dagarna. Ja. Det är det absolut sexigaste med dig. Ja. Ja. Alltså, det är det som verkligen jag känner så här, fan det här, det är en del jag aldrig skulle vilja leva utan. Nej. Det är hur kul vi har, liksom. Ja, och det verkligen är sexigt som fan. Det värderar jag väldigt mycket. Så det är typ så här, okej, får man säga next level? Mm. Ja, nummer två. Så, jag vill så klappa. Nummer två är ditt intresse för mig som människa. Mm. Mm. Det gör att jag blir sjukt bekväm. Oj. Att jag blir väldigt avslappnad. Vilket också ger mig utrymme att också bli tänd, liksom. Ja. Så den kan jag känna nummer och dos. Mm. Mm. Alltså det jag tycker är sjukt sexigt med dig är ju att du är väldigt handlingskraftig. Ja. Alltså jag älskar att du tar för dig, att du gör saker, du tar dig an grejer, liksom. Det är något av... Alltså, businesswoman. Ja, men alltså, men det händer grejer. Mm. Det är liksom, du sitter inte bara och väntar och hoppas, liksom, utan det, ja, du tar tag i saker. Det, ja, det händer grejer, liksom. Det tycker jag är svinsexigt. Men sen är det ju väldigt mycket, liksom, alltså ditt sätt att tänka, hur du är som människa, din personlighet, liksom. Att du är så stor i dig själv. Det är... Jag tycker det jag sa ju det till dig innan idag med. Alltså, hur kan man vara så sjukt snygg och vacker och rolig och härlig? Och, alltså, jag skrattar så mycket varje dag också. Och att du är allt. Du vet, innan har man alltid haft så här personer runt sig som... Man har dem till olika saker. Mm. Men du är allt. Ja, tårtbitarna. Ja, alltså det är så sjukt. Mm. Jag, ja. Nej, det där är något av det sexigaste jag vet. Mm. Med dig. Att du är så... Mycket, eller vad? Du är så mycket. Mm. Det är ju du med. Mm. Verkligen. Och att du är stor också som människa. Du har så mycket ljus och kärlek där inne. Du är liksom... Det kommer svårt för det här. Jag bara, så. Ja, nej men alltså du... Jag har ett snokrock och försöker och så. Ja, ja, förlåt. Nej men du är så stor i ditt sätt att tänka. Du har jättestora och viktiga drifter där inne som du har liksom naturligt i dig. Mm. Du tror på rättvisa och det är liksom, det är mycket som kommer fram liksom i vardagen och när det händer grejer. Du är nu kände jag att nu tog jag bara två små saker liksom. Kanske, för jag har jättemycket fler saker som är sexigt med dig. Yeah. Men det var ju det allra sexigaste. Ja, men det är det. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men det är väl bra. För då skulle jag också vilja säga en sak. Ja, okej. Okay. Nej. Nej då. Men det är ju allt det andra också. Ja. Att också att Marcus, att du har en sjuk integritet. Mm. Likväl som du är jätteöppen för mig. Så är det liksom den här gränsen. Där man vet att där, nu räcker det. Men alltså det kan jag gilla som fan. Att jag vet att det liksom, tar inte jag hand om vår relation. Mm. Från min sida vet jag om att det kan, alltså det måste vattnas, annars skulle det dö liksom. Mm. Och du skulle inte stå kvar här och må dåligt. Och, ja, men jag tycker om den här känslan av att du går om du inte trivs. Mm. Men det jag förstår, jag vet inte om det är sexigt. Jo, men det är det. Jag tycker om att du inte är här för att du bara är här för att det är bekvämt. Nej. Att vara här. Nej. Du är här för att du trivs här. Ska inte du trivas längre, då går du. Mm. Och det ger mig också en sån jävla känsla av att fy fan vad jag vill ta hand om mig själv. Och vill ta hand, så att jag tar hand om oss. Mm. Mm. Mm, yeah, då går vi varje dag innan det blir knullfest. Keep shagging, så att säga. Ja, men du, jag har åkt förbi den. Nu är det don't give up.
Jag är sugen på att hänga med dig. Ja, förstår du. Vad var ditt första intryck av Marcus? Och vad var Marcus första intryck av dig? Första intryck? Det är, jag tänker ju tillbaka redan då när jag kollade upp dig på Instagram. Men jag vet inte om det är, alltså... Ja, men jag kan väl börja där, men sen... Ja. Mm. Första intrycket var verkligen det jag också känner idag. Som jag sa i förra frågan, att jag tycker att du är en sjukt fin människa. Alltså, just att... Vad ska man säga? Du är så vänlig. Du var liksom... Jag fick en jättestark känsla av att den här människan är av liksom... Ja, vad ska man säga? Liksom, den här människan är det den utger sig för att vara. Mm. Det finns inte en massa dolda agendor. Det finns bara en fin energi och en härlig personlighet. Liksom. Mm. Det var den jag någonstans reagerade väldigt mycket på. Att det var inte liksom en massa fuffens och grejer liksom hos dig och i ditt sätt att bete dig och uttrycka dig och så. Utan jag kände bara, fan vilken härlig människa det här. Nej, men, och första gången vi träffades så var det ju väldigt så här, mitt första intryck av dig var ju att fan vad trevlig du var. Mm. Jag var ju lite rädd då för att det var ju på väg att vi inte skulle träffas första gången jag var uppe i Dalarna. Mm. Så då kände jag ju bara shit, håller det här på liksom. Vi hade bestämt att du skulle komma, jag hade ju åkt upp hit och skulle vara i en stuga. Du skulle komma dit och vi skulle liksom ses och käka lite och sådär. Men så skrev ju du i typ sista minuten att du hade blivit sjuk. Mm. Och då blev ju allting så här bara, aha, okej, jag fattar. Ja, men det kommer ju förmodligen inte bli någonting. För jag var ju van innan liksom att, ja. Man ska väl inte ropa hej förrän man är över bäcken. Liksom. Med influencers. Ja, men precis. Att de snackar mycket men det blir aldrig någonting. Och man, så jag bara, ja men det är väl så igen. Liksom. Mm. Men då när du väl kom ut och du var ju väldigt alltså härlig energi. Jag var sjuk, ja. Ja, jag du kom var, ut ändå. Ja, du var ju sjuk. Mm. Precis. Så jag ljög ju inte med vad så här. Så det var jävligt dåligt, fan. Ja. Mm. Nej, men jag tyckte du var sjukt härlig och att du var så verbal. Mm. Det kändes jävligt hemma redan första stunden. Jag stod och flippade några hamburgare och du kom ju ut till mig och var väldigt så här glad och uppåt och väldigt härlig och pratig liksom. Mm. Så jag fick ju en väldigt mysig känsla redan från första början. Shit, vad... Och det kändes naturligt att prata med dig. Mm. Det var inte så här, oj gud, och hur ska det här gå till och... Nej, jag hade en jättemysig och bra känsla liksom. Mm. Men det är också så det har varit nästan hela tiden tycker jag, att det har gått liksom allting, alla pusselbitar har bara lagt sig själva. Mm. Utan att man har behövt liksom jobba något särskilt för det, utan det har varit så naturligt. Mm. Redan från första stund jag liksom kollade dina konton till vi träffades till vår vänskap helt plötsligt fanns där och ja, det har känts väldigt hemma liksom. Mm, fan fint. Mm. Mm. Du då? Ja, nej men alltså. När jag gick in på din Instagram så tyckte jag väl att det var... Jag först fick känna såhär, okej, här är någon som inte lägger ut. Du jobbar inte med sociala medier. Nej. Nej, för det såg man ju. Nej men det är så att liksom, man såg ju väldigt gamla bilder. Väldigt, men det är lite annorlunda. Du har utstrålat en annorlunda vibe. Mm. Speciellt la man märke till den här frisyren. Mm. Ja, men den var liksom lite flippad liksom. Ja. Och sen att du själva bildligt talat liksom. Men jag fick ju ändå känslan av att med tanke på att du såg väldigt estetiskt, lite emo vibe känsla fick jag. Så jag tänkte så här, okej, fan, kan han den här världen? Mm. Liksom, eller så här, det kändes mer som att du kanske skulle sitta och spela lite metal i källaren. Nej. Liksom, den känslan fick jag. Att det skulle vara en sån här källar, rep, lokal kille. Ja. Så först tyckte jag när du skrev att hade du inte lämnat in vad du hade gjort innan, då hade du nog tänkt, vad fan, är här en person som bara snackar? Ja. Mm, för att det kopplade inte på hur du såg ut och det du utstrålade. Att, för din Instagram var ganska oproffsig.
Ja. Om man så säger. Ja, ja, nej, men förstår ja. Du vad jag menar? Ja. Ja. I den långa mejlet jag fick om jävla vad han kan bildredigering och redigering. Han kan också ha stor käft, ja. Nej, men alltså så här, men hur du liksom pratar så gott om liksom din mediakunskap. Ja. Och så kunde bilderna liksom, ja, som ja. Att han har liksom inte ens gjort ren skärm, men det var bara fettiga bilder liksom. Förstår du? Ja, jag fattar, fy fan. Men det är sen, som att man sitter och säger att man jobbar med hemsidor och sen har man världens ja. Fulaste hemsida liksom. Ja, bara, men lite så då blir det eller typ som du säger att du är frisör och så är du helt tove i håret liksom. Eller make-up-artist och så har du liksom en ja. Jättebrun ton på foundation och helt kritvitt. Men det är ja. Typ så här, ska jag lita på dig nu? Ja. Ja. Men så den känslan fick jag. Sen när jag träffade dig så så la du in den länken till vad du hade gjort och då förstod jag ju, shit, jag bara, ah, men fan, det här är ju ser ju riktigt bra ut liksom. Mm. Men sen när jag träffade dig så fick jag ju den här varma känslan och lite en gnutta trygghet redan då. För jag kände när vi pratade och så här att gud, hoppas verkligen att han vill jobba med mig och att han kommer tycka om mig. Jag fick en sån känsla, hoppas att det blir vi liksom i arbetet. Jag var väldigt så här nervös över att du skulle prata om hur mycket du ville göra med mig då. Men att det bara skulle vara prat typ. Mm. Och sen att det inte skulle bli något, precis som du känner mig. Mm. Yeah. Och väldigt trevlig, det ska jag bara säga. Väldigt trevlig. Ja, så. Det var du med. Mm. Fan. Du är en jävla rolig tjej, alltså. Det skrattar alla för dig. Skrattar du redan då? Mm. Nej, men hallå, du har också sagt att du tyckte att du trodde att jag var tråkig. Ja. Att jag inte var så humoristisk och rolig och hänga, eller vadå? Ja, nej, men jag fick uppfattningen, tror jag, först av att, alltså, du var ju sjukt tillbakadragen, tyckte jag. Mm. I din förra relation överlag, innan vi lärde känna varandra, så tyckte jag att du var ganska tillbakadragen. Mm. Och det kom ju fram så fort du var själv, kom ju din person fram mer. Mm. Och jag träffade ju dig oftast i början med. Alltså i din förra relation. Nej. Ja. Så när vi hängde själva och var på, liksom på uppdrag eller någonting, då började man ju se den här... Oj, vad är det som hände? Ja, men du blommade ut på ett sätt då liksom. Ja. Så jag tyckte väl du var ganska, ganska torr boll där. Bara ja, riktigt torr boll. Men nu är jag en blöt boll. Mm. Hur går det med graviditeten? Ja. Ja, det är ju... Nu är mensen över. Så nu ska vi väl på åt igen här. Keep shaggen igen. Ja. Nej, men verkligen. Vi har bestämt oss att inte göra den här stimuleringsprocessen den här månaden. För att fy fan vad jag mått dåligt. Mm. Så att en liten paus där. Men vi ska fan vad jag kollar in där. Förlåt hörni. Mm. Men vi ska ju såklart naturligt sett fortsätta kämpa. Mm. Så det är som det går typ nu då. Exakt. Kommer det sig att ni valde att flytta till stugan? Ja, alltså det är ju... Fan, vi har inte råd men... med en annan. Nej, alltså. Nej, apropå det här med att man ska ta betalt. Det är tuffa tider. Jipp. Nej, men alltså, vi har ju pratat lite om det innan. Vi har ju liksom länge... Förlåt, jag måste vara avbryt. Det är jättemånga som tror att vi är liksom pankas och vi inte kan bo inne i stan. Ja, det är rätt. Det är jättekul att det är det första man tänker att de måste vara broke för de väljer ett low standard life liksom, eller vadå? Då måste man ju vara fattig för man måste ju, när man är rik det betyder att man har ett stort hus, då är man rik, eller hur? Då jävla, då är man så jävla rik. Nej, man är rik när man väljer livet. Exakt. Och där kan Marcus få träda vidare. Ja, det är ja, precis. Nej, men vi har ju hållit på och hyrt en massa stugor och sånt under många tillfällen, alltså, ja, sen vi lärde känna varandra och, alltså, vi har ju haft den där dragningen ut i naturen jättemycket och vi har pratat om det, alltså, ett ganska långt tag, men i början var ju så här, nej, men det kändes som att det var väldigt långt fram. Mm. Det var ju ingenting som vi liksom ville göra någonting av, och sen så när vi väl började närma oss den här grejen av att ja, men ska vi kanske börja titta på det, så backade vi båda två och bara så här, oh shit, nej, vi är verkligen inte där, vi ska ju vara i stan, vi ska göra det här livet, och men sen vet jag inte, sen bara hände ju någonting och vi båda två bara, aj shit, nu är vi där. Mm. Nu är det dags, nu ska vi göra det här, det här, det finns ingen återvändo. Det var precis som att hela livet bara flippade liksom. Ja, fy fan. Och du pratade jättemycket om att nej, nu enough is enough. Ja, liksom.
Ja, och det, nu räcker det. Mm. Ja, men verkligen. Det var väl också, tanken var ju när vi bodde i förra att vi ville ha en husbil också. Ja. Mm. Och så, jag vet att jag började få upp ögonen för liksom, jag skulle vilja ha det här flexibla boendet. Mm. Bara ta den där jävla husbilen och åka ut, ställa mig på, bara på parkeringen och bo där. Bara för att få den här liksom känslan av att man är i rörelse liksom. För vi alla tycker, och då pratar jag även om Ville, att vi alla tre älskar ju att vara på resande fot liksom. Mm, yeah. Och vi är ju så trygga med varandra, så hemmet har verkligen blivit vi. Så jag förstår ju inte varför vi ska vara strandsatta i en miljö där vi inte trivs, bara för att man ska göra så, för att men det har blivit så här, ja, men man ska bo kvar där man bor, för det är tryggast för alla. Man bara, nej, verkligen. Nej. Alltså, så funkar inte vi. Så det är verkligen den känslan nu, att bara i alla fall börja någonstans. Vi, det här är ju inte så flippat, herregud. Det är typ, vi har flyttat till ett mindre hus i skogen. Ja. Men det är ju kontrast från det här där vi sitter nu. Mm. Jag älskar det. Älskar det. Jag vill bara ut dit. Jag vill längta hem hela tiden. Ja. Mm. Just nu har vi liksom någon slags djursor där ute också som är spännande. Ja. Vad är det som äter upp våra matrester som vi slänger ut in, som vi lägger ut? Ja, men exakt. Är det vargen? Argen. Ja. Okej, okay. Hur fick du jobb på Haymakers? PS, älskar allt du gör, fortsätt med det. Tack snälla sötnos för det, vad gulligt. Hur jag började jobba, alltså det började ju med att jag festade här för, alltså nu pratar vi länge, alltså långt tillbaka. Mm. Mm. Och sen då började väl, ledningen började väl uppmärksamma liksom att jag hade mycket följare och sådär, att det var kul liksom. Mm. Och sen, alltså fick man väl lite förmåner ibland och sådär. Men sen var det faktiskt en kille som jobbade här med sociala medier precis när det skulle gå ifrån Falun Bowling och Krog, hette det då. Mm. Och det la ner och det skulle öppnas upp Haymaker. Så då hade de en helt annan approach liksom. Nu jävlar ska vi bla bla bla. Och då den här killen, han hörde av sig till mig och frågade om jag skulle vilja jobba, liksom ha samarbete med Haymakers. Och då skulle jag då få en summa per månad och jag skulle liksom, ja, när jag var här visa att jag var här liksom. Gör reklam, typ. Mm. Och jag gick med på det där. Först tyckte det var skitkul och så här. Sen har ju det där utvecklats liksom. Det har blivit mer och mer. Ja, men de såg väl vikten av det och tyckte det var skitkul liksom. Och sen startade ju de upp den här midsommarfesten. Även samma koncern startade upp midsommarfesten. Fick jobb där med lite samma sak. Sen fick jag då även på grund av att det gick bra så fick jag ju Klassikkalaset. Också deras festival. Mm. Och sen så satt vi då deal att jag skulle jobba här liksom varje månad. De signade upp mig ett år då. Mm. Och då var det, det var mitt första årskontrakt kommer jag ihåg. Ja. Det var häftigt. Ja. Och för en summa liksom som jag tyckte var skälig då liksom. Mm. Och nu, vi har bara fortsatt jobba ihop liksom. Mm. Sen, jag har ingen aning om jag kommer jobba kvar på Haymaker i höst. Nej, det är ju, det är som jätteoklart. Sagt, det är ju... från deras sida. Jag skulle väl tycka att det var kul, men jag vet inte om de vill ha kvar mig här. Nej, och det kontraktet inte. Som finns nu löper ju. Ja, sagt. Det löper ut, precis. Ja, så vi har inte sagt, jag har ingen aning, vi har inte pratat om det. Vi är mitt uppe i festivalerna, där kommer jag jobba nu i alla fall. Så... jag tycker med det skitkul, för att ja, du gjorde lite grejer innan, men ända sedan det här samarbetet verkligen landade med och du började jobba här, jag har ju varit med också från... Jag kommer ihåg första mötet när vi gick dit liksom. Ah, gud. Ja, det var sjukt. Fy fan, vilka minnen. Ja, jävla. Och det där också, hörni, ni som frågade, det är fler frågor om det här med vad man tar betalt för någonting. Mm. Alltså ja, den summan jag har idag, den satte inte jag från början. Jag har jobbat mig uppåt som fan liksom. Mm. Samtidigt som mina siffror och mitt arbete har blivit, har blivit bättre och bättre. Mm. Så kan jag också ta mer betalt liksom. Det där är superviktigt. Mm. Men i alla fall så är det. Så här sitter vi på kontor på Haymakers också. Ja, exakt. Mm. Påverkades du, Klara, av att ditt ex var med i en dokusåpa där han blev hyllad? Väcker det känslor alls? Alltså så här. Jag har ju vetat om att mitt ex liksom har varit med i Farmen. Det är ju inget att... det är inget jag bara såhär, va? Tänker ens säga att jag inte vet om, liksom. Mm. Men jag ska säga att alltså,
Nej, men det är ingenting som jag känner liksom så här. Jag kan väl tycka fan vad kul för dig liksom, kör din grej. Alltså jag bryr mig verkligen ingenting om den människan. Mm. Det finns ingenting där som jag som rör mig i ryggen. Nej. Jag vet inte. Nej, men vi pratar väl om det ibland, ja, liksom hur det har känts. Ja. Alltså nej. Alltså den människan väcker inga känslor i mig överhuvudtaget. Nej. Det finns ingenting där som är så här, ja men fan, jag kör din grej, bara liksom hoppas du är glad liksom. Mm. Hoppas du mår bra. Så känner jag. Ja, sen exakt. Finns det inget annat där. Verkligen inte. Vad är det sexigaste Marcus gör i sexsammanhang på dig? Alltså, ja, vad fan ska jag ta? Vi går in och kollar. Är det något sexigt överhuvudtaget? Jag har diagram här. Längst upp på toppen så står det. Nej. Men det, ja, men det måste väl, alltså sexigaste måste ju vara liksom det här att du är så jävla intresserad och tänd på mig när vi har, alltså så här, allting, hela min kropp är liksom som ett tempel och du bara, allting du gör är så noggrant och fint och liksom ingenting, du skulle aldrig göra ont eller kännas obehagligt eller allt är bara väldigt, väldigt skönt, men jag tror att alltså jag tror att det är nog alltså för det första när vi kan ligga och hångla väldigt länge, ja. Det tycker jag är mysigt. Och sen, nu pratar så högt, nu sitter hon lite och pratar om en jävla bokföring. Men jag tror att det är liksom, ja jag tror det är när du går ner på mig. Alltså det tror jag verkligen är. Mm. Alltså typ det som är mysigast, liksom som jag kan verkligen relatera till den skönaste känslan i hela världen. Mm. Så är det verkligen, och hur fort det går. Om du bara vill att det ska gå fort så ska det gå så fort. Och det är liksom alla varit med om förut. Mm. Det är liksom så här, men vet precis vad du ska göra. Men gud, jag tyckte det här tyckte jag var lite så här blottande. Nu ringer det här bara. Mm. Ja, det var klara. Ja, men du... Japp. Så ses vi. Japp, så. Japp. Nej, men har ni testat era spökapparater i stugan än? Eller har ni planer på att göra det? Det har vi inte. Testat, nej. Nej. Grejen är så att vi har ju en liten plan på vad vi ska göra med de här spökapparaterna. Mm. Och det är ju lite spännande. Vi har inte riktigt, just nu har vi precis, ja, vi har precis flyttat. Och allt har varit kaos, så att vi har inte hunnit. Nej. Så det känns verkligen som att det skulle vara så kul att träda i kraft. Jag har ingen som helst känsla av att jag vill testa dem ens hemma i stugan. Nej, inte jag heller. Och jag, för alltså, finns inget där som känns som att det skulle vara något. Och då vill inte jag heller få en känsla. Ha, var det inte så som jag trodde? Nej, precis. Skulle jag börja märka saker så skulle jag tycka det var kul. Vad känner du? Nej, jag känner exakt samma. Jag skulle också ta upp det. Att jag känner ingenting nu under tiden vi har varit där. Att det skulle vara någonting på platsen. Det känns väldigt lugnt och behagligt bara. Ja. Så det är nog bra som du säger. Att inte liksom ta fram dem. Om det inte nu skulle vara så att man börjar... På second thoughts liksom. Nej, precis. Mm. Hur går det med Marcus hår? Ja, det var precis på toa. Och såg mig själv i spegeln. Jag tänkte, fan, hur ser det här ut? Alltså, det kan ju faktiskt vara en sak. Om någon skulle fråga mig liksom vad som är osexigt med mig. Ja, då vet ni. Nej, men alltså det är faktiskt en grej just nu. Att jag kan inte bortse ifrån... Bara det som händer här. Nej, men det alltså, är så oklart. Och jag kan känna mig lite så här, vad... Ja, nu ska vi liksom vara... Ska vi ta tag? Ja, men är jag med? Ja, det är nästa. Ja, men next jag känner exakt samma. Jag tycker, alltså grejen är att just håret har alltid varit skitviktigt för mig. Ja. Och jag har ju sagt det flera gånger med att jag mår fan dåligt över hur det är just hur nu. Hur långt har gått skulle jag säga. Hur statusen är på det här jäkla lurvet. Mm. Ja. Det sticker ut. Nu såg jag när jag var på toa med det liksom... Då hänger det en massa hår här och sen var det någon ny kingelifjong som... Grejen är så här, att det är liksom det som händer är ju också, du har ingen plan. Där kan jag känna att jag... Hade du haft det, ah, men jag ska spara ut tills det blir så här långt. Mm. Sen så ska jag göra en frisyr och det här har jag tänkt. Men det bara växer och växer och ingen säger någonting. Alla bara går runt och vet att det finns ett pågående problem som bara växer, men det är ingen som tar tag i det liksom. Jag menar, när jag känner mig typ så här,
jag är ganska snabb i mina vändningar. Typ, yeah. Bara, men nu chopar jag av det. Eller typ, så här, men nu stoppar jag i hår. Eller nu, mm. så här, men du är som sagt, du tänker väldigt, väldigt mycket. Mm. Du tänker det. Nej, men alltså det är ju också så här, när du gör saker så då, alltså, det är lättare i din grej kan jag känna att så här, det blir som att okej, du hade långt hår innan och du kan förvandla det till någonting annat. I mitt fall att få det att växa ut. Då måste jag liksom... Ja, men nu om jag ska ha hårförlängningen, då måste jag låta det här växa ut. Jo, ja. Men det blir ju inte... Alltså jag har ju haft det här jävla mellanläget av att du kan inte göra någonting med det. Tussen. Det är liksom så här, det jag känner nu är att jag behöver ju verkligen... Jag behöver klippa och frisera det liksom, mm. så att det blir en frisyr av det. För nu är det liksom... Men ska du ha kvar luggen? Om du ska ha kvar håret? Eller ska du... Ja, men det vill jag ju verkligen. Ah. Alltså kanske inte på... Jag vet inte riktigt så. Det beror på vad det ska landa i för frisyr i slutändan liksom. Mm. Men... Nej, men jag känner ju att luggen och den här typen av frisyr vill jag ju inte gå ifrån helt och hållet. Nej. Liksom. Jag saknar ju bara... Grejen är så, jag tycker det är så skönt med det här. Mm. Alltså jag tycker det är så jävla snyggt. Men då skulle ju, alltså, då skulle du ju haft bort den här. Om mm. du skulle ha så här långt hår och göra en frisyr av det. Mm. För annars är det som att du har två olika frisyrer. Precis. Förstår du vad jag menar? Det är liksom såhär, jag vill inte göra av min lugg, men jag vill även ha... Mm. Så, det blir ju som två... jag tror det skulle bli svårt att få det sammanhängande om, mm. med den längden. Mm. Men om du ska ha luggen, då känner jag typ att jag saknar så som du har haft innan. Ja, men det är alltså... Ja, jag har ju sett bilder också liksom, på hur det såg ut innan när jag hade rakat. Jag bara, oh my god... Mm. Ska jag hålla på med det här? Liksom? Mm. Eller är det inte bara lika bra att bara riva av allting igen? Men det känns typ som... Men jag tror att det jag kommer göra nu i alla fall för att bli liksom kvitt den här situationen. Det är ändå liksom... För det var ju typ så här jag hade när jag skaffade den här frisyren. För jag hade ju långt hår runt hela förr. Jaha. Ja. Okej, okay, ja. Mm. Och när jag väl liksom gjorde den här frisyren så jag rakade inte av allting på en gång utan jag hade ju liksom skin fade eller typ fadeat eller ja men precis alltså, det var ju liksom fina linjer och kortare liksom och sen så blev det mer och mer ju högre upp man kom och sen gick det över till själva håret uppe på huvudet liksom så det fanns ju någon struktur på ett annat sätt så men nu är det som sagt, det är vildvuxet. Men det växer. Det växer. Så det knakar. Det handlar inga problem med hårväxten i alla fall. Nej. Nu är det snarare. Men det ska bli intressant att se vad du gör med det. Mm. Hur långt från stan bor ni? Alltså, det är exakt en halvtimme. Mm. Exakt en halvtimme hit. Exakt. Mm. Hur går det med sexlivet när ni delar sovrum med Ville? Och det här, alltså vet ni hur många frågor jag har fått på det här? Mm. Det är typ... Jag blir jätteförvånad. Mm. Fast ändå inte. För det är liksom, jag vet ju typ att de majoriteten har ju sex i sovrummet. Liksom. Mm. Jag förtalar för mig, jag som liksom är van att ha barn själv. Mm. Alltså ensamstående med barn. Liksom, om man liksom har haft barn i närheten och sånt. När man liksom har haft en relation. Så. Som har innehållit sex va. Jag löser det. Alltså det finns liksom ingenting som hindrar mig. Från om jag och du är sugna på varann så finns det ingenting som hindrar oss från att få till det. Men jag tror inte, du och jag kan ju gå och vara småsugna på varann under dagarna. Yeah. Fast liksom att han är vaken så kan väl du och jag känna sexuell dragningskraft till varann. Mm. Men det träder inte i kraft då när han är vaken såklart. Nej. Utan då liksom uppdagas det här när vi är ensamma. Och det är vi ju liksom ibland nu på dagarna. Mm. Ibland på morgonen innan han vaknar. Alltså det kan ju vara liksom att vi sätter klockan och mitt i natten om vi vill. Mm. Alltså vad fan liksom. Och det finns, vi behöver inte ha sex i sängen. Nej, exakt. Alltså jag känner inte det. Det är sällan vi typ har det. Ja. Sex i sängen. Ja, men verkligen. Nej, men alltså jag känner det är ingen skillnad från innan liksom. Nej. Verkligen inte. Vi är, alltså. Nej. Vi skulle kunna bo i tält, vi hade löst ändå liksom. Ja. Och det är, nej, det är liksom, det är bara vart vi har sex spelar liksom ingen roll för oss. Nej. Det är liksom inte... Men vi hittar ju alltid, alltså det är som du sa, man löser det. Mm. Det är inget konstigt. Nej, man sugen då löser det. Jag skulle nästan bli avtänd istället. Mm. Om
man bara, åh, vi får vänta till klockan 9 när barnet har somnat och ska gå och lägga oss i sängen. Bara, men då hade jag hade bara, okej, men ha så kul för jag ska inte med. Nej, men liksom, det är inget man planerar, känner jag. Nej. Ingenting som jag kan planera heller. Nej. Utan det kommer, känslan kommer när den kommer och då blir man sugen och då löser man det. Mm. Ja. Vi hittar våra moments, så att säga. Sen har jag fått en fråga till mig. Jag vet, jag känner typ att jag vill svara på den, men ändå inte. Jag känner så här, det var en kul fråga. Men det är om jag har en, alltså om jag är osams med någon influencer. Mm-hmm. Jag vet inte om personen syftade på någonting, men det lät inte så. Bara, är det någon influencer som du inte kommer överens med? Mm. Och jag känner ingen influencer, typ så. Men jo, alltså, nej. Jag ska inte kalla influencer, vad fan är det? Jag umgås ju inte med så många överhuvudtaget. Sen de jag umgås med är ju typ... Så jag kan inte säga att jag känner någon. Jag kan inte säga att jag känner någon. Nej, jag fattar vad du menar. Sen finns det ju garanterat folk som stör sig på mig. Det tror jag absolut. Mm. Men ingenting jag vet så som jag är... Nej, det, jag vet, alltså, det där är ju ingenting vi heller... Sysslar inte med det. Nej, och det där är ingenting som... Alltså det ingår typ inte i vår vardag överhuvudtaget att vi ens pratar. Nej, om sånt där. Kan vi jämföra det här med en sak? Alltså nu ska vi säga här. Ja. Influencers, vet ni vad det är egentligen? Det är människor som bara folk gillar att följa. Mm. Ja, precis som vilken annan människa som helst. Mm. Det är inget så speciellt. Jag kan inte säga, förlåt, men det är så. Ja, jag ser människan. Och då kan jag känna sig, är den här människan intressant för mig att titta på? Nej. Jag tycker om folk, alltså influencers som är lite, alltså jag tycker om personer som är lite som jag, såklart. Mm. Där jag känner mig igen mig. Mm. Där passar jag in och då gillar jag att vara där. Men det här med att liksom så här, det är, liksom, är det en egen grej då? Det är dem. Och sen är det människorna då, eller kan inte alla bara... Var samma eller var... Jag fattar vad du menar. Alltså jag vill bara så... Det enda skillnaden mellan dig som kollar och en influencer, det är siffrorna. Mm. Och att då siffrorna gör det intressant för företaget att jobba med den här profilen. Mm. Det är enda skillnaden mellan dig och den personen. Mm. Eller hur? Ja, men... Det är ju verkligen så. Ja. Men vad var själva frågan? Ja, men om jag hade du, någon du inte kommer överens med eller någon du inte tycker om. Eller nej, någon... och jag bryr mig. Alltså så här lite. Så här lite bryr mig om influencers. Ja. Jag tycker det finns jättemycket härliga människor som jobbar med samma grej som jag, kan jag säga. Det finns så jävla mycket bra jävla content där ute. Jag kan sitta och scrolla TikTok och känna... Fy fan vad duktiga folk är. Fy fan vad jag blir inspirerad av vissa kreatörer. Absolut, som gör ett fantastiskt jobb. Men jag sitter inte och liksom är sur eller tvär på någon. Nej. Bara för att jag tycker någon är duktig så blir jag grinig på den. Liksom. Fy fan. Nej. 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 Nej, men det var som jag sa. Förstår innan. Du vad jag menar nu eller? Det enda jag kan bli av influencers, det är i såna fall inspirerad. Så kan jag känna. Nej, men det var som jag sa innan, det är inte en naturlig del i vår vardag att överhuvudtaget ens lägga energi på det där, så jag vet inte heller vad man ska. Nej, och då menar vi inte liksom, då menar vi det här negativa hållet. Ja, exakt. Jag älskar ju att kolla på vad andra kreatörer och människor som jobbar inom samma bransch som jag. Mm. Jag tycker det är skitkul att kolla och få så mycket inspiration, som sagt. Jag tycker det. Jag hyllar så många varje dag för deras jobb och jag skrattar och jag har mig. Och så här. Sen kan jag tycka att vissa jobbar helt åt andra hållet än vad jag gör. Och då inspirerar inte det mig. Men det är inte så att jag, som sagt, sitter och lägger en negativ tanke about it. Nej. Och skulle någon säga någonting illa om mig eller tycka någonting om mig, ja men fuck off, alltså jag bryr mig inte. Det där skulle jag inte bry mig i. Nej. Det är också den här grejen av influencer event. Ja. Jag blir inbjuden på sånt och känslan där är så här, fy fan vad kul att åka till den här festen. Jag känner också en obehagskänsla för att jag känner mig inte som en influencer.
Förstår du skillnad? Ja, men gud. Och det, ja. Ja, men jag känner att jag är jag. Och jag är inte en influencer. Folk säger att jag är det, men jag är inte en. Nej. Men gud, hur ska jag förklara det här? Det blir så svårt. Min hjärna är så logisk. Så ska jag försöka få ut det. Ja, men man ser ju ofta samma gäng liksom, på de här grejerna. Och jag kan inte se att jag hör hemma där. Och jag väljer inte att gå för jag är ju fortfarande lika bjuden som de andra. Yeah. Men vad ska jag säga? Hur ska jag bete mig? Vad ska jag göra? Liksom. Alltså den dagen jag går på ett sånt här event idag. Då måste vi filma det. För att det skulle vara så spännande. Och det krävs nog ganska mycket för att jag ska åka på ett. Tror jag. Jag är sugen. Varenda gång jag får en inbjudan så blir jag så här, ska vi inte? Men hur det går till den dagen jag väljer att... Ja, men det här är liksom ett shoutout till företag. Det kan verkligen. Komma. Det här blir ett mission. Ja, exakt. Den som får mig att gå på ett event. Idag. Ja. Från skogen till event i Stockholm. Det är företaget. Det blir hyllat om ni lyckas med det. Grattis. Det blir exklusivt, hörde. Ja. Med exklusiva grejer. Nej då, men jag är väl lite skygg bara. Antar jag. Bara för att ta med mig Marcus. Och en keps och solglasögon. Ja. Och sista frågan då, älskling. Mm. Vill du gifta dig med mig? Nej, det var ingen som frågade. Det var jag. Är det någonting jag vill... Så är det att gifta mig med dig. Alltså det hade varit så för... Ja. Kan vi inte ha ett sånt här bröllop då? När det kommer finnas en lista liksom som folk kan boka till följare. Ja, men... Hade inte det varit så jävla coolt? Jo. Jag har faktiskt med... Alltså, vi har ju ingen familj ändå. Nej. Nej, men jag har med sett det där framför mig. Ja. Att det skulle vara liksom ihop med... Det vi har runt oss. Liksom. Ja. Alla fina människor. Fy fan vad sjukt fint det hade varit. Ja. Ja jävla. Men hörni. Mm. Nu ska vi äta lunch. Det ska vi. Lunch. Sen ska vi vänta Ville. Sen ska vi åka hem till skogen. För nu och räcker det. En dusch. Ja. Nej. Ja, jag bara ska. Puss och kram. Ja. Puss.